Välkomna till denna utbildning om rättigheter för personer med funktionsnedsättning i Skellefteå kommun. Vi vill inleda med grundläggande och viktig information för att du ska kunna ta till dig utbildningen på bästa sätt. Precis. Det är viktigt att alla hamnar i samma utgångsläge och att alla får samma förutsättningar. Därför vill vi starta med att bygga en gemensam plattform som vi alla kan utgå ifrån tillsammans. FN:s konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar trädde i kraft. Arbetar efter strategi för här är det övergripande målet ökad delaktighet för människor i alla delar av samhället oavsett funktionalitet. Ökad delaktighet innebär till exempel att alla ska ha möjlighet att delta i kultur, idrott och andra fritidsaktiviteter. Att alla ska ha möjlighet till god livskvalitet. Att alla kan bidra och vara med och påverka. Att alla ska ha tillgång till utbildning oavsett funktionsförmåga, arbete eller meningsfull sysselsättning. Nu har det varit mycket information ett tag här så jag tänker det är dags för en liten paus. Så vi ställer oss upp, skakar lite på ben och på armar och hoppar lite grann för att få igång cirkulationen i kroppen igen. Så. Härligt! Nu känner jag mig redo för lite mer information. Strategin är nedbruten i delmål och vi vill att ni nu skriver ner dem inför nästa steg i utbildningen. Ni kommer att behöva de här anteckningarna. Här kommer målen. Vi har räknat ut att snittet på antal ord en person skriver ligger på 40 ord per minut. Och de nedbrutna målen är i skrift bara 9 ord. Så, ni kommer få 7 sekunder på er, det tycker vi är rättvist. Här kommer målen. Ni kan absolut strunta i beskrivningarna. De räknas inte till det ni behöver skriva ner. Tack, då var tiden ute. Nu hoppas vi att ni känner er förberedda inför resten av utbildningen. Och ni gör ju redan jättemycket, men kom ihåg att ni ska aldrig vara rädda för att se till vad kan förbättras ytterligare. Tack för att ni har tittat hittills.